god dag i julstöket igen. Det har blivit dags för ännu ett julpyssel. Vi tänkte visa hur man gör ett julpyssel som inte behöver kosta en massa pengar. Man tar helt enkelt de ingredienser som man har till buds. I det här fallet använder vi tuggat bröd, Tippex och gammalt nagellack. Och av det kommer vi att åstadkomma så här fina tomtar. För de som händelsevis inte vet vad Tippex är för någonting, så kan vi väl bara konstatera att ni är antagligen för unga för att titta på den här julkalendern. Fråga er mamma och pappa så kommer de att förklara. Men kort sagt kan vi väl säga att det är 80-talets kontroll Z. En sån här limpa bröd kostar ungefär 11,90 på närmsta ICA-butiken. Den räcker till ungefär 13 stycken såna här tomtar om man arbetar effektivt och inte smular så här mycket som vi har gjort idag. Det går också bra att använda det tuggade brödet till att tillverka såna här marmeladkulor. Ett billigare alternativ där man helt enkelt blandar i karamellfärg, rullar dem i socker och låter dem stelna. Mycket billigare och jättegott. Så nu ska vi se om vi kan få ihop några tomtar av detta. Hur går det med brödet där borta? Bra. Nu ska jag jobba. Så tar vi bara detta och tugga. Vi måste tugga.